Для меня, вообще. Sunfield Garden. Jag gillar ostbågar. Jag äter faktiskt ostbågar just nu. Som en dog back. Bow. Så vad ska jag bow. Kom nu. Okej, let's go guys. Vänta, Koda, kan du stanna? Stanna. Ja. Den där outfiten var jättefin. Jag ser så fancy. Du ser som en rik mansbarn. Kommer du? Rik mansbarn. Rike mansbarn. Och just det, det här är antingen eller video. Vänta. Jag ska fila där framme så jag kommer före dig. Vänta, jag har inte prepared. Ja! Nej! Min mobil har gått i två delar idag. Så jag klämde ihop den igen och nu funkar den. Ska du bli IT-tekniker kanske? I can talk some English because I'm very good at it. Good at it. Okej, okay, första grejen! Jussel... Jussel, arre! Va? Tänker vi klubbledarperspektiv då? För då tänker jag att jag har flest arbetsområden och då är jag bättre än Jussel. Vi är bra på olika saker. Och Arre är ju liksom klubbledare och väldigt rolig. Jag vet. Vad var jag? Det är min bästa vän. Ja, oh, jag är tråkig. That's kinda cute. Men ta det som en komplimang. Alltså. Skulle du hellre träna på gym i 2 timmar eller, eller simma 800 meter utan att vila? Träna på gym. Jag har gått på simmis alltså. Men träna på gym i 2 timmar, det är kul att typ vara på gym. Ja, det var ja, jag gick det varje dag. Man ska ju välja det jobbigaste för man vill ju bli stark och sånt liksom. Nej, ja, inte jo. Svin. Nej. Jag äter ostbågar just nu liksom så att... Jag ska äta hamburgare. Men vafan, ni liksom motsvarar den här. Ja, vad var det Emma? Det här Simborgarmärket eller vad man tar. Antingen köpa en ful häst eller inte kunna köpa en alls. Jag köper en häst. Ful för att kunna köpa flera fina. Plus att en ful blir säkert jättebillig nu för tiden ändå liksom. Ja, alltså jag har väl hellre en ful häst än att inte ha någon häst. Oj. Det var inte hickar, det var bra. Var det inte alls? Det var... aldrig mer köpa hästar eller aldrig mer köpa utrustning slash kläder. Aldrig mer köpa utrustning. Mm, ja okej. Okay. Nej. Du kan ju förändra hästen med outfits. Man vill ju ha kläder. Linus har frågat Linus eller Arre. Alltså vad är det här? Innan är det rivalitet? Vad är det som händer? Linus såklart. Jag säger Linus för att jag är ihop med henne. Det är ju inte något val här. Nej, okej. Okay. Det är alltid det. Jo, det är det. Ingen val. Okej. Ni gillar mig så vi säger Linus. Ja, men jag gillar, då säger jag Arre i så fall. Stackars Linus, men jag säger ingen, för att jag är snäll. Vi har läst så i 10 timmar per dag, eller spelar Dio en gång varannan månad. Vad är Dio? Är det deodorant? Så sluta deodorant en gång i månaden. Vad sa du? Jag ska söka. Praise to be God. Nej, god nej! Fil eller yoghurt? Yoghurt. Jag håller med, ja. Nej, filmjölk. Jag kan inte prata. Koda, har du märkt hur mycket liksom vi har gemensamt här nu? Ja, det är faktiskt sant. Nej, just det. Fil är smaklös och sur. Och vill ni ha den där sura, beska smaken i munnen? Och så har man... Så du häller i yoghurt i din smoothie? Man har frysta... Man kan ha frysta... Fil i yoghurt smakar ju rutten... Strumpa. Ja, det är inte allt! Då tar vi nästa. Läxor eller prov? Inlämningar. Läxor. Nej, nej, inte inlämningar! Jag har aldrig prov. Jag har aldrig prov i min skola. Mat i håret eller hår i maten? Åh, oh, alltså, yeah! Jag har, alltså hår. Hår i håret. Nej! Nej! Mat i håret, det är bara liksom torka bort liksom. Okej, men hår i maten. Nej, vad säger jag? Mat i håret. Aha. Den här var lite skum. Alltså, sidan då. Jag måste viska då för att ifall mina viska. Bör så blir jag galen. Är det så allvarligt? Nej, det är inte ens! Vänta, okej. Så var hos ditt ex eller så var hos din pappas kompis. Vänta, vad sa du? Nej, sitt! Jag vill inte säga det igen! Tova, över hos din pappas kompis. Eller... Vad sa du för något? Tova, över hos ditt ex eller så över hos din pappas kompis. Ja! Då tar jag ju ex. Exet såklart. Ja.
Ja, för jag någon gång är ihop med den personen av en anledning liksom. Ja, just det. Ja, fast det gjorde ju slut av en anledning också. Alltså, det är alla hjärtans dag idag. Jag har skrivit såhär glad alla hjärtans dag, men jag vet inte varför, för jag är inte så glad. Jag är så glad över att vara ensam. Ja. Jag är glad att jag får fira med er. Ja, det börjar gråta. Mina tårar, de rinner nu. Jo, men du fattar inte hur mycket jag uppskattar dig. Nej, men... Vad fina ni två är då. Relationen. Oj, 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 okej. Jag känner mig väldigt bortkastad här. Nej, jag vill inte vara med någon. Jag ska vara ensam. Jag vill inte vara med någon. Ja, tack, tack. Inte duscha eller inte borsta tänderna. Alltså jag mår dåligt av båda igen. Ja, men det är klart, det är det som är igen. Borsta tänderna. Ja. Ja, inte borsta tänderna. Lyssna, jag borstar hela tänderna och typ hoppar ner i sjö då och då. Ja! Och typ gnugga mig med rosor eller typ blommor. Egentligen kan man bara trycka in en massa, vad heter det, tankar med munnen liksom. Det är bara liksom gorglar, vad heter det. Jag har väldigt mycket saliv i min mun, känner jag. Alltså jag så, du får bara dina utbrott då och då liksom, eller vad det är. Ekladas hicke eller rap eller vad det är. Va? Oj, vad är det här för paddock? Det här kan ni ha dressyr. Jag brukar ni ha dressyr här ute i skolan. Ja. Vilken genväg. Ja. Nu tar vi nästa. Inte vara inne på hela era liv eller vara ute i resten av era liv. Inne. Jag hatar att vara ute. Men hallå, om man inte får vara inne, då räknas inte det att tälta och sånt heller, va? Fast man kan ju typ så här gå in i en container typ, och då är man också inne i så fall. Det är också inne. Container också. Vad hade ni sagt då? Nej, men jag vet inte, för jag känner att jag måste leva utan under himmel. Just det, bara hylla bland alla. Jag tänker ta... Över månen och ila i skolan. Jag inomhus och ja, inomhus. Äta D-vitamin och terapi. Det blir bra. Du köper tabletter. Nu kom någon. Lagna! Alltså man kan inte bara hoppa in. Det går inte. Hallå. Hej Josef, förlåt. Ja. Nej, jag sa hej till Lir. Varför har du? Oh, förlåt då. Och jag är inte alls Linus. Nej, inte jag heller. Nej, jag har inte heller Linus. Det är så roligt. Prata Linus. Men var är, varför är Henke nej, här? Vara känd men hatad. Eller ingen vet vem du är men älskad. Men jag gillar vara hatad. Men alltså, du det är gör hatad. Inte jag. Jag sa att jag gillar att vara hatad. Jag lånar Henkes headset. Nej, jag lånar Henkes headset. YouTube eller Instagram? Instagram. YouTube. Alltså jag är inne på Instagram och kollar edits varje dag. Kolla, är det det här som du la ut på Instagram? Ja. Vi har redan tagit din fråga. Alltså jag ja. Vad svarar ni då? Vi hoppar över det. Jag kommer inte ihåg. Nej. Jag säger YouTube i alla fall. Vi svarade Linus faktiskt. Jag är så hes nu. Det här är Ginny från Harry Potter. Nej. Det är SSO-versionen av henne. Hon ser bara lite annorlunda ut. Ja. Så Emma just är YouTube och Arre Instagram. Och Linus då? Ska jag vara med eller? Ja, ja. Precis. YouTube! Okej, jag säger ingen bryr sig om jag säger. Då tar vi nästa. Rekorda! Men det är olika. Det är olika varje gång. Fast nu får du tänka på vad fina videos det är faktiskt. Det är fjärkt. Okej, då säger jag YouTube då. Va? Jaha, jag tror du ville det, eller vad ville du jag skulle säga? Nej, Instagram! Jaha, okej, du säger Instagram då. Men kolla på YouTube. Ja, då säger inte jag på Instagram. Våra DMs! Ja, Instagram, nu är du klar. Om man skulle vilja spela med er, var skulle man träffa er då? Den här nu. Jo, men vi är ju inte riktiga varelser. Nej, så jag skulle säga Steves också. Jag Steves. Ja, vi stod där igår en timme. Koda var... Jag kom lite sent. Jag är typ 40 minuter. Alltså varje gång jag ser typ BRB eller någonting, då kommer jag aldrig tillbaka typ. Alltså, jag är borta. Nej, så alltså, länge. Jag känner mig typ så här. Jag känner mig övergiven. Men sen kom resten av Heroic Strawberries-erna. Linus kom dit sen. Ja, jag stod och var kompis. Sen. Ja, jag fattar. Det var inga fler. Ta bort alla fönster i världen eller alla speglar. Fönster. Nej, man kan ju spegla sig i fönsterna. Bort alla speglar. Fönster.
Nej, speglar. Speglar! Nej! Är ni? Eller okej. Ja, jag, alltså jag blir deprimerad när jag kollar mig själv i spegeln. Är du jättefin? Ja, är du jättefin. Det bidrar till vet hur jag ser ut, jag har en secret identity. Det vet jag. Förutom Linus, jag skickar det. Jag vet hur du ser ut. Förra veckan. Jag vet hur du ser ut på din Instagram. Jag är med. Nu! Jag ska vara. Aldrig borsta tänderna eller borsta tänderna med använd toalettborste. Ja, men om det var en ren toalett. Om det är en, om det är en toalettborste som aldrig har använts. Fast också svårt att få in den i munnen. Så vad säger vi då? Använd toalettborste. Ja. Fast nej, jag skulle nog tänka att man kan ju ta tuggummin istället. Ja, men det har vi redan pratat om innan, inte det va? Alltså, jag hade tänkt, nej, jag har tänkt på det, men jag lyfter ju på så här Joakim Lundell och Jonas. Jockeboy. Okay. Jockeboy Kim Lundell. Jag lyssnar på deras podcast. Och ibland på typ annat här. Oj, ska jag? Ibland. Ibland ska de välja. Vad gör du där? Ibland ska de välja så här. De ska välja mellan två saker. Och han är alltid så här. Nej, men det kan inte jag göra. Eller så här. Är det, bra. Min andning har försvunnit. Min Apple Watch här står att jag har inget blodtryck kvar. Inget blodtryck kvar? Jag har... Nej. Så nu börjar bli riktigt irriterad. Jag åker färga. Tillbaka. Nej. Kolla. Jag fick inte ta färgen. Min färgen! Jag måste sova hos en mördare eller sova hos ett spöke? Spöke? Är min dröm. En mördare för de måste stiga. Det är någon bakom mig. Vem är det? Koda! Nej, jag är framför dig. Nej, du är bakom mig på min skärm men du rider ikapp mig just nu. Nej, jag är jättelångt framför dig vet du. Nej, nu failar jag bara för att du... Bara för att generation 1 hästar i level 15 eller bara för att generation 3 hästar i level 1? Generation 1 i level 15, alltså de är... Det hade varit lite coolt. Generation 3. Ja, okej. Okay. Jag vet inte. Tror jag, för de är finare. Emma, varför står du bara här? Hallå? Ja, känns det utanför. Ja, alltså ni babblar så jävla mycket. Sjukt. Jag är irriterad. Att sitta bekvämt och inte få spela SSO eller sitta skitdåligt men få spela SSO. PS älskar jag. Sitta bekvämt. Men då får du inte spela SSO. Nej, skit i det. Hallå, vänta, vi saknar någon nu. Var är ni? Hallå, jag har en fråga. Ni antingen, alltså ni är det lyckligaste ni någonsin kommer vara. Alltså allting ni vill i livet har ni. Men ni har bara ett år. Eller... Det första just det är bra, det är bra. Ja. Jag var ju också första. Ja, fattar du inte att vi inte har hört dig? Va? Ja, du har ju kopplats bort hela tiden. Och så kommer du tillbaka och bara, jag väljer den första. Säg om allt jag. Okej, så antingen lever ni ett år jättelyckliga och liksom ni har allting ni vill ha, inte alls. Men gud, oh my god. Säg en just en gång till. Okej, var lyckliga i ett år. Eller var deprimerade i evighet. Men vänta, efter vi har varit lyckliga i ett år. Nej, ni dör då. Ni dör. Leva ett nyttigt och tråkigt liv. Andas. Men leva. Leva onyttigt och roligt men leva kort. Vad sa du nu? Nyttigt. Ja. Jag måste inte ostmaga, jag kan inte leva utan dem. Jag har fått en hörselskada och mitt skratt. Alltså på riktigt, jag skrattar hur jag typ skriker och skrattar. Glass med pommes eller glass med Nutella? Glass med pommes. Oj vad ordentligt. Jag säger glass med Nutella. Ja, jag med. Varför blir alla videos med oss lite crazy? Alltså det går inte det här. Jag... Nej, alltså jag har inte varit så crazy så jag vet. Oh my god, man kan heta Tony. Är så stor. Oh, jag är inte på skatthumör märker jag. Jag vill gärna vara på skatthumör men jag är inte på skatthumör utan jag känner mig irriterad. Emma, nej. Nej. Jag är mer irriterad. Och så är det typ irriterad med att ni skrattar. Jag vet inte varför men alltså det är typ kokar i hela mig. Jag ska försöka lugna mig. Alla får vi mota oss själva så Emma får sjunga. Hem.
Ja, vi sitter mutade här och väntar. Nej! Vänta! Jag har en låt. Alltså jag kommer börja gråta. Nu har min nya favoritlåt blivit Fire on Fire. Och så skriker man lite och så har man sjöutsikt. Så då känner man sig lite fin. Vad är det med din? Jag svettar så mycket. Emma, är du bra? Nej. Nytt stort område, inte Wildwoods, eller uppdaterade karaktärer. Uppdaterade karaktärer, alla dagar i veckan, tack. Ja, alla eller tycker alltså, nog det då. Alltså, jag vill ha lite curb. Vad sa du? Du vill ha lite curb. Dö eller att din bästis ska dö. Jag ska bara... Vänta, vänta, jag har bästa svaret på den här frågan. Jaha, du har väntat på det här liksom. Vänta, jag har ingen bästa vän. Nej men Ari! Nej men du har faktiskt inte jag heller, gud. Vadå, du har ju mig Ari. Men alltså, typ fem ja, men, du räknas inte. Aldrig mer får duscha eller aldrig mer får bada. Bada. Ja, jag håller med, aldrig mer får bada. Jag gillar er lika mycket, jag kan inte välja mellan er två. Och vilka när det gäller Ari och mig kan jag inte heller välja, men jag kommer nog välja mig. För att man ska ju self-love, du vet. Och Emma... Vad pratar du om? Hallå, jag vill säga en sak. Ja, säg då. Varför vill du koda jättetrött på just... Koda, varför vill inte du ta Instagram-bilder med mig? Va? Vill jag inte det? Det är klart jag kan göra det, eller va? Du tar bara Instagram-bilder med Ari. Jag vet! Vi kan ta lite nu efter det här, Josef. Ja. Vi ska avsluta den här videon på positiv not. Och Koda kommer skicka 10 000 star. Kommer vi se alla hennes följare? Kommer jag? Linus, du måste backa lite. Oj, men den här hästen... Backa lite! Ja, går vi lite snett här. Alltså, nu är det alltså. Nej, jag älskar Koda, jag älskar er. Tänk, alltså, lämna aldrig mig. Jag älskar dig också, Jose. Eller? Älskar gör man ju inte, det är lite överdrivet. Tack så mycket, Jose. Du är väldigt älskad av många. Tack så mycket. Ja. Alltså, älskar du mig? Ja, Koda, du kan bli min bästa vän om du vill. Men då okej, okay. Jag tycker vi alla säger farväl och nytt år. Och jag har en dikt. Okej, okay, säg det Jose. Magdalena. Vi alla föds. Vem är yngst här? Det är du Emma. Är det jag? Ja. Ni båda är lite gamla. Arre, du är 17. Ja, Arre är 17! Arre är 19! Jag ska få honom. Linus, du är 19. Nej! Jo det, jag blir 20. Ja, titta på den! Alltså, jag kan! Arre är 17! Va? Nej! Nej! Jag är 18! Du är 18, jag är 05. Och jag är mamma! Ja!